Transversalsatsen, det är en specialvariant av topptriangelsatsen. Om vi har en triangel där vi drar en transversal som är parallell, så får vi ju en topptriangel här. Alltså en parallell transversal som delar två sidor i en triangel. Då finns det en specialregel, den som kallas transversalsatsen, som säger att den här parallelltransversalen delar de här två sidorna i samma förhållande. Det betyder alltså att om vi jämför vänster överdel, vänster underdel, så ska det förhållandet bli samma som mellan de högra delarna. Så om vi nu kallar de här för A, B, C och D, så ska A dela på B bli samma sak som C dela på D. Det är ett specialfall av topptriangelsatsen. Om vi då skulle ta det här exemplet, en triangel som vanligt och en parallell transversal. Och så vet vi att det är den här sidan vi vill veta. Och den här under är 16 lång, den här är 12 lång och den här är 9 lång. Om vi gör det med transversalsatsen, som är den här, så ska alltså A dela på B, 9 dela på 12, vara lika mycket som C dela på D, X dela på 16. 9 dela på 12 ska vara lika med X dela på 16. Och så kan vi göra kors. 12X är lika med 9 gånger 16. 9 gånger 16 är 144. Så vi får 12x är lika med 144. Och så delar vi på 12. Då får vi x lika med 144 delat på 12 som är 12. Så x är 12 då. Vi hade kunnat göra det här med topptriangelsatsen. Det är lite omständigare, men funkar precis lika bra egentligen. Då skulle vi ha kollat här. Det vi vill veta x. Det är ju den lilla högra sidan. Lilla triangelns högra sida. Den ska jämföras med den stora triangelns högra sida. Den är ju x och 16. X plus 16. När vi tagit lilla triangelns höger ska vi ta lilla triangelns vänster. 9 delat på stora triangelns vänster. 9 plus 12. 9 plus 12 är ju 21. Så 21x är lika med 9 gånger x är 9x. 9 gånger 16 är 144, ja. Får plus 144. 9 gånger x, 9 gånger 16. Så vill vi ha alla x på samma sida. Och då får vi 21x minus 9x är lika med 144. 21 minus 9 är ju 12. Och då får vi 144. 12x är 144. Precis som här, dela på 12. Då måste ju x bli 12. Så båda varianterna funkar. Det här är bara ett specialfall. Transversalsatsen fungerar bara om vi kan räkna med de delade sidorna. Transversalsatsen fungerar inte om vi vill räkna med basen.
eller den icke-delade sidan.